Den här antennen heter Comant 830X++ och det här är en antenn avsedd för LTE 800. LTE 800, det är det band som används av en del operatörer utanför tätort. Och den här antennen den använder man när man har långt till basstationen och har en svag signal och vill kunna nå fram. Den här antennen har två antennelement och därför så har den här lite annorlunda formen som ett kryss. Så den här antennen har MIMO-funktion redan från början. Den här antennen kan också användas med så kallad cirkulär antennpolarisation. Och då använder man två stycken sådana här antenner ihopkopplade. Och då får den ett strålningsmönster som skruvar sig igenom terrängen. Och det är det absolut bästa du kan göra om du har väldigt långt till basstationen och väldigt tuff terräng i närheten. Den här antennen är i det högre prissegmentet, men det är en proffsantenn som kommer att hålla i 20-25 år. Det viktiga att tänka på när man väljer den här typen av antenn det är att kolla med operatören så att de verkligen använder 800 MHz där den här antennen ska installeras. För mer information tittar du på vår hemsida www.induo.com. Och vill du veta mer så kan du också slå oss en signal på 08 659 4300. Tack!